Hej hej! Idag tänkte jag köra en haul för att jag har shoppat ganska mycket doftljus, för jag verkligen älskar doftljus och särskilt nu på hösten och vintern och sådär. Sen så har även min mamma varit i Paris, så hon köpte 2 små söta grejer till mig. Och då fick jag de här burkarna. Så det står Paris på och Eiffeltornet och sådär. Och i den här burken så är det pepparkakor. Och jag verkligen älskar pepparkakor, så jag typ vill bara öppna den här burken och äta dem. Och det ska jag göra också när jag har spelat in den här videon färdigt. Men sjukt söta burkar, så de kommer jag använda sen till typ te eller någonting. Nej, kolla, det var såna här små söta kakor. Alltså, jag vet inte vad det är för smak. De luktar skitgott. Det luktar såna här hembakta kakor. Jag måste smaka på en. Men ja, pepparkakor har jag i alla fall köpt också här. Det var inte meningen att jag skulle vara med i halen, men ja, det blev så. De här är för övrigt skitgoda. Det är pepparkakor med typ chokladgrismojs emellan. Så då tipsar jag lite om det. Kolla! De smakar typ hemmagjorda kakor. Supergott! Och i den här burken är det sån här godisar. Och den kommer jag också använda till någonting, för jag tycker verkligen att det här är sjukt fina burkar verkligen. Så de blir jag glad av. Jag så här, älskar så här söta grejer. Så. Och nu kommer vi till ljusen. Jag har köpt 1 från Makeup Store. Och det är i färgen. Och det är i doften Gold Digger. Och det är bara så här svart, silrent och ja. Det luktar faktiskt väldigt gott och fräscht, lite typ så här blommigt och sådär. Alltså det är en ganska somrig doft, så jag vet inte, jag kanske sparar den till sommaren. Men den är väldigt snygg och silren och var framme tycker jag. Sen har jag köpt allt annat från Bold Spa. Och då köpte jag denna. Den kanske också är lite somrig, men ja. Ja, jag kan faktiskt inte uttala vad den heter, men den heter så här i alla fall. Och ja, den luktar så här blommigt och lite fruktigt. Så ja, kanske lite somrig, men ja, skitsamma. Jag gillar den i alla fall. Sen har vi den här och det luktar citron och heter pink citron. Ja, jag vet inte. Men den är väldigt söt burk, ja. Och sen köpte jag den här då, som jag tyckte de här burkarna var snygga i färgen och sånt där. Och jag vet, den heter Warm Perricue Tabak någonting. Och alltså, doften är så väldigt speciell. Men alltså det luktar lite så här gammal stuga, brasa. Jag vet inte. Ja, men det är väldigt liksom mysig höstdoft i alla fall. Jag kan inte riktigt bestämma mig vad jag så här exakt tycker. Men jag gillar den, men ändå så här, alltså det är inte en sån doft jag skulle tro att jag skulle gilla, men jag gillar den faktiskt. Så jag köpte även en liten utav denna. För jag hade ingen i den här storleken sen innan, och jag tycker att de är lite söta, så jag slog till på det. Och det känns som sagt som en väldigt så här höstig doft. Och ja, jag älskar, älskar, älskar Bold Spa. Det är bästa doftljusen som finns. Vissa kanske tycker att de är lite dyra, men jag tycker verkligen att de är värd sitt pris, för att de luktar så sjukt, sjukt, sjukt gott och doften håller sig och sprider sig och allt möjligt. Så det är verkligen så här sjukt bra kvalitet, så det tipsar jag väldigt mycket. Men ja, det var allt för den här halen. Så hoppas jag vi ses i nästa video. Ha det bra, puss, hej!